Den blir precis. Mm. Så den blir mitt. Ja, men precis. Varsågod, posten. Ja, men öppna den då. Jag gav den till dig. Men kan du börja visa lite ansvar nu för en gångs skull? Hej, hur går det? Bra. Jag skulle gärna vilja prata med er. Tove, du ska få sända ditt program live som vi pratar om. Ja. Kul, va? Mischa, då måste du göra såna här gästintervjuer. Mm. Och då vill jag verkligen att du pratar lugnt och tydligt. Ja. Förstår du det? Ja. Okej. Okay. Va? Vad kul, va? Sända programmet live här i kaféet. Med dina gästintervjuer och Toves mellansnack med lite schysst musik. Det är jättekul. Okej, okay, men då producerar jag då. Nej, nej, nej. Du ska nämligen vara värdinna idag. Ja, och visa gästerna runt här i lokalen. Du klarar väl av att tala med människorna snällt idag, va? Nu måste jag faktiskt prata med de andra också. Har du sett det här från Stim? Hallå? De ska ha 500 000 av oss. Ställ en fråga till dig som inte du svarar på. Du vill inte veta vad som hände mellan mig och Magnus. Faktum är att jag knappt kommer ihåg något. Vi hade druckit, vi hamnade i sängen, det var fel och det enda jag ville ju glömma att det någonsin har hänt. Ja, men jag kommer aldrig att glömma. Varför gjorde du det? Du som alltid är så jävla skitpräktig, men nu blev du tvungen att lyfta på kjolen för Magnus. Det slog inte huvudet på mig. Jaha, då blev du, då skulle det gå ut över mig. Du vet ju vad jag känner för Magnus. Ja, jag vet. Förlåt. Om du vill så kan jag flytta ut redan idag. Jag åker hem till Grekland. Synd att du skulle sluta så här. Var inte för sträng mot Magnus. Han gillar dig. Ja. Jag förförde honom. Han har inte kommit över Paula än. Och jag ställde inga krav. Hör på mig, Kristin. Med dig är det annorlunda. Hör på dig! Du är farlig för du vill något. Han gillar dig. Han bara vågar inte riktigt. Och om du ger honom lite tid så kanske... Så kanske det blir ni två till slut. Ja. Vad i helvete är det här? Får se. Det står att du inte ansökt om licens. Varken hos Stim eller hos skivbolaget. Vi har åkt på maxtaxa, en halv mille. En halv miljon kronor? Ja, och vi måste göra en första inbetalning på 200 000. 200 000? När då? Igår. Igår? Vad fan, har ni ingen som ansvarar för postgången här nere? Vad håller ni på med? Vänta lite nu. Vänta lite själv, fröken. Ditt slarv har just kostat oss en halv miljon. Mitt slarv? Du, jag fyllde i en ansökan till Stim. Jag la den på ditt skrivbord. Du behövde bara skriva under och skicka in den. Hade du gjort det hade du inte stå här och gapa. Vilken ansökan? Titta underst i din pappershög så får du väl se. Du har ingen aning om vad du hade den sist? Nej, tyvärr. Här. Jansson. Ja. Vi åt löksoppa och pratade om rättegången. Och spela plump. Anna var med oss hela kvällen. Nej, nu får ni vara klara. Ja, visst. Småskyr löksoppa. Får sån här gas. Du, Lin. Du är otroligt, Clara. Så nu är det alltså mitt fel, va? Jag ska leta igenom mitt skrivbord, jag lovar dig. Jag har då aldrig hört talas om någon ansökan. En mindre sätta. Det har du visst. Du, vi måste ställa in den här festen. Nu? Du är inte klok i huvudet. Men du, de kan ta kontakt med leverantören, serverleverantören. Då är det kört. Då kommer de koppla ner oss direkt. Men kan de göra det? Ja, absolut. Det är ju snyggt fiasko för Gudla för innan vi ens har presenterat oss. Risken är väl ganska osannolikt att de kommer att koppla ner oss just ikväll. Mm, det sa de om en kärnkraftsolycka också. Men vad fan gör vi för någonting då? Fråga inte mig. Alltså, nu tar vi hand om gästerna och låtsas som att det regnar, okej? Okay? Och du, Clara, tror inte för ett ögonblick att jag kommer glömma det här. Roger! Kul att du kunde komma. Just det. Mina danska släktingar kommer upp för en middag. Jaså, de masar sig hit. Tycker de att ostronen är grönare på den här sidan sundet? Nej, det är årsmöte för en adlig stipendiefond. Eftersom jag sköter utdelningen så måste jag vara där.
Den europeiska adelsunionen belönar sig själv. Vad fint. Larvar dig inte. Har du lust att följa med? Som studiebesök? Varför inte? Men dina släktingar lär väl inte se med blida ögon på att du har lämnat en greve gripen igen för en simpel Karlsson. Jag tror faktiskt att de gör blanka fasen i det, och förresten får de tycka vad de vill. Alltså, nej, vet inte om jag har tid. Du vill inte. No, jag går själv. Okej, jag följer med. Du behöver inte. Vad ska man ha på sig? Smoking? Frack. Jag kan hyra en åt dig. Karl kommer också. Jag vill ha en taxi till Strandvägen 71. Therese. 10 minuter. Tack. Hej. Vad ska du? Hem till Grekland. Jaha. När kommer du tillbaka? Ja, jag vet inte om jag kommer tillbaka. Men vi då? Du och jag? Det finns inget du och jag. Det har aldrig funnits. Jo, det finns. Jag vill vara med dig. Nej, det gör du inte. Du är bra, Magnus, men vi är alldeles för olika. Okej, men jag tycker om dig ändå. Satsa på Kristin. Ni skulle passa ihop. Du vet vad jag känner för Kristin. Den bestående kärleken är den som växer fram, var ju någon klok person som sa. Jag måste också flytta. Nej, du borde stanna här. Du borde göra som hon sa. Det går inte. Det gör det visst det. Vi är hennes vänner. Vi har svikit henne på ett jäkligt rått sätt. Du kan inte också sticka nu. Någon måste ju stanna här och ta hand om henne. Ja, men... Hon vill att du stannar. Jag måste gå nu. Taxin väntar. Ja. Hej då. Vi kanske ses en dag. Jag vill ha hjälp. Ja, tack. Jag trodde jag hade hört och sett det mesta, men nu tänker alltså min egen dotter vittna falskt emot mig för att rädda skinnet på Ragnar Karlsson. Men det är inte säkert. Jag menar, hon kanske... Jag vet inte. Men fortsätt. För all del. Jag är mycket intresserad av att höra vad du menar. Du menar kanske att hon talar sanning och inte jag, va? Hur fan förklarar du hålet i väggen då? Husbock! Men jag förstår inte varför någon av er ska ljuga. Du, det är mycket enkelt i det här fallet. Han, Ragnar, är gärningsman. Jag är offer. Och den som påstår någonting annat inför polis eller annan rättsutövare begår dessutom ett brott, är det klart? Bra. Ring upp åklagaren nu. Nu! Hallå? Ursäkta att jag stör. Nej, det är väldigt roligt att så många ville komma och inviga mitt lilla hjärtebarn Good Life Radio. Verkligen. Och som ni snart ska få höra också ett litet smakprov på. Men först det allra viktigaste. Haha! Härmed inviger jag Good Life Radio! Hej och välkomna till Good Life Radio. Idag sänder vi direkt ifrån vår egen invigningsfest. Och jag heter Tove och idag jobbar Mischa med mig och han går omkring och snackar med gästerna. Men sitter du här i alla fall? Ja, men en producent är viktigare än en värdinna. Men nu skulle jag kunna gå ut och vara snäll mot dina gäster. Ta bort det där oljudet då, jag taxi. Kan inte. Jag blev bortplockad från servern. Var det osannolikt du sa? Gör någonting i alla fall, din idiot! Har du hört något? Vadå? Billy Joe? Hon är förmodligen tillbaka i huset. Hoppas det. Hur tänker du göra med skilsmässan? Snabba på den så mycket jag bara kan. Så det är bara formaliteter att ta hand om? Ja. Ja, ni var ju egentligen aldrig gifta. Jag menar, ni levde ju aldrig ihop. Nej. Det var bara för att du skulle få förlängt uppehållstillstånd. Ja, visst. Mm. Så ni har aldrig... Ja, du vet. Snälla. Men vi var bara bekanta. Inget mer. Hon är så vulgär. Ja, men det innebär att äktenskapet så att säga aldrig har konsumerats. Så att då bör det bli lättare att få det ogiltigt förklarat.
Ja, så det visste jag inte. Ja, jag har hört mig för lite grann och det är ju faktiskt inget annat än ett skenäktenskap. Ursäkta mig, jag är snart tillbaka. Hej, det är Charlotte Gripenhjelm. Ja, du, jag skulle bara vilja kolla om en check på 300 000 har tagits ut från mitt privatkonto. Ett ögonblick. 3947. Inte. Den finns kvar. Okej, okay. Tack så mycket. Nej, nej, jag förstår. Ja då, jag gör om. Idiot. Varken Anna, Ragnar eller en viss Nadja Persson befann sig på Strandvägen i förrgår. Istället har de kunnat lämna tillfredsställande och en fullständigt samstämmig bild av vad de egentligen gjorde under den aktuella kvällen. De var nämligen tillsammans. Fiffigt, va? Inte heller har man kunnat hitta något spår av något vapen hemma hos Ragnar. Det hela är en komplott. Ragnar kommer hem imorgon, jag lovar. De har ingen som helst anledning att misstro någon av oss. Nej, men jag gör dem rakt upp i ansiktet. Men de trodde mig dessutom. Det känns overkligt. Men nödvändigt. Ja, men jag ljög för Hampus också. Det var tvunget. Han är en kompis. Ja. Tror jag. Bara en kompis. Det är jätteschysst att du hjälper oss med juridiska. Men när det gäller mitt privatliv så har du absolut ingenting med det att göra. Det är Therese. Mm. Du, Filip. Jag åkte till Grekland. Jag ville bara att du skulle veta det. Och sen, jag flyttar hem nu. Och så vill jag bara säga att jag älskade dig. Jag är ledsen att det inte fungerade. Jag älskade dig också. Mm. Jag måste sluta nu. Hej då. Hej. Trist men sant. Serverleverantörerna har kopplat bort oss från servern så vi kan inte sända mer. Alltså det finns mer förfriskningar och tilltugg. Nej, det är lugnt. Vad är det som händer? Ja, fråga Lin. Om du hade skickat in den där ansökan så hade vi sluppit stå här som ett gäng idioter. Du, jag har aldrig sett någon jävla ansökan. Så mycket skit. Och jag varnar dig för att de kunde koppla ner oss när som helst. Du, nu får du fixa det här. För annars är det historia med Good Life. Vad är det frågan om? Det är en liten licensavgift som har kommit bort. Den är bestämt på 200 000. Någon har inte lämnat in stimansökan. Och nu har vi åkt på maxtaxa. Maxtaxa? Jag skrev under en ansökan. Jag la den på Lins skrivbord. Hon behövde bara fylla i den, skriva under den och skicka in den. Både du och jag vet vem det är som bär ansvaret och det är inte jag. Men Tove och Mischa kan intyga att jag aldrig skulle göra en sån miss. Men kom igen nu, era fegisar. Men Lina har ju sagt att du inte har fått någon ansökan. Så ni väljer att tro på Lin istället för mig?